God morgon, idag är det fredag den 29 december. Klockan är faktiskt 20:09 och jag och Linus ska snart åka till Arboga för att jag ska fixa mina fransar 9:30. Det är första gången jag ska fixa fransar. Alltså, så jag tycker att det ska bli jättekul. Så att jag ska fixa det. Det kommer, alltså, fy fan, jag hoppas att det blir bra. Jag tror att det kommer passa i det. Det är singelfransar som man ska fixa. Så att vi måste typ åka till Arboga snart. Och därför har jag ingen smink på mig idag heller. Eftersom att jag ska fixa fransar, då kan jag inte ha massa smink i ansiktet, vad jag vet. Jag tror inte att man ska ha det. Ja, men vi gick upp klockan 8 idag. Och så åt vi frukost. Och sen nu har vi borstat tänderna och gjort i ordning oss. Så snart ska vi åka. Nu är vi på väg. Nu får nog låsa upp Linus. Så att vi ska ner till bilen nu. Och sen så åker vi till Arboga. Vad sa du för något? Bara lagt dem sådär. Ja. Lite julfint. Runt i den här fina stolpen. Lilla golfen! Tack, och vad blöt han är. Kolla. Oh, fast det är ingen is i alla fall. Det är bra. Jag måste lätta däcket sen också. Ja, men det kan du inte göra nu för nu ska vi till Arboga. Fixa fransar. Just det, min dörr är också det. Oh. Går det bra, Linus? Det är mycket med det att hoppa in. Du är försiktigt med den där. Ömtåliga saker där. Nu så har jag gjort klart fransarna och klockan är väl typ snart 11:30. Så det tog ett tag, men det gick fortare än vad jag trodde att det skulle göra. Mm, inte för mig. Nej, och ni ser ju fransarna. Det blev ingen skillnad. Nej, men jag tyckte ju inte det först egentligen, men det blev ju skillnad. Ja. Och jag är jättenöjd. Och de här kostar bara 495 kronor. Bara nästan 500 spänn. Ja, men... det här var snyggt. Nej. Ja, men nu så ska vi in på ICA och köpa grillad kyckling. För att vi ska göra kycklingpaj ikväll. För att vi är ensamma hemma, jag och Linus. Mm. Ska jag så rensa kycklingen hela dagen? Ja, Linus ska rensa kycklingen för det vägrar jag att göra. Fy fan vad äckligt. Men nu ska vi in på ICA och köpa det. Och fy fan vad jag är kissnödig alltså. Mm. Kan du kissa på mig sen, sa du det? Nej, men jag visste inte var toan var. Jag vågade inte gå in där för du stod och väntade på mig. Nu har vi kommit hem så vi ska äta mat. Det blir rester från igår och det är spaghetti och köttfärssås. Och varför är jag svart för? Tack! Alltså, gud vad jag gillar mina fransar. Så här, spaghetti och köttfärssås. Makaroner. Vatten. Och ketchup. Nice. Nu har vi ätit och så och klockan är snart 11:30. Fransarna är fortfarande fina. Okej, okay, ja. Men när jag var där borta, det tog ungefär 2 timmar. Ja. Ja, det tog 2 timmar att fixa det där och det var väldigt långtråkigt. Först la de ut så här typ lappar här under ögonen för att ta bort underfransarna. Hon var jätteduktig i alla fall för jag tycker fransarna är jättebra. Hon tog studenten nu i... somras, så att det är ju bra jobbat. Det enda så jobbigt är att jag fick jäkligt ont i ryggen av att ligga där. Jag kunde knappt ligga still, det gjorde så jäkla ont i min rygg. Så blev jag så jäkla kissnödig. Out. Hejdå. Vad? Ja. Linus, out. Jag fick den här saken om så här typ, ja, fransförlängning. Hur man ska vårda dem. Ja.
Och då står det så här: ögonfransförlängning, skötselråd. Din ögonfransförlängning håller normalt 4-6 veckor. Mycket beroende på i vilken takt du tappar dina egna fransar. För bäst resultat ber vi dig följa nedastående råd och enkla regler. Undvik ögontvätt, dusch, bad och bastu under de första 24-28 timmarna. Och då tänker jag att om 2 dagar är det nyår. Då ska jag jobba. Sen så ska jag till pappa. Och kanske vi badar bastu. Eller badar badtunna. Hur kommer det gå med mina fransar? Var försiktig när du tvättar ansiktet. Gnugga inte och låt ögonen lufttorka eller torka försiktigt med en servett. Rekommendation att du använder speciellt fransschampo för att rengöra dina fransar så du håller dessa rena. Använd inte feta krämer och oljor runt ögonen. Undvik mascara då appliceringen och borttagningen förkortar hållbarheten. Dina egna fransars växtcykel innebär att efter en vecka har du tappat cirka 20 fransar. Efter 2 veckor sedan 40 cirka 40 fransar. Efter 3 veckor cirka 60 fransar. Problemet är naturligtvis att lösfransen följer med då när man tappar sina vanliga fransar. Men vi rekommenderar dig för att beställa tid för ett återbesök ungefär var tredje vecka så att vi kan gå igenom dina fransar och ersätta det som du har tappat. Försök aldrig ta bort fransarna själv. Om du oavsett själv vill ta bort fransarna så måste du kontakta oss. Limmet kan bara lösas upp av en speciell remover och kräver utbildad personal. Risk vid fransförlängning. Man kan få en allergisk reaktion av akrylaterna i limmet med svullna ögonlock och kliv i franskanterna. Känner du minsta obehag, kontakta din fransstylist. Vid en reaktion bör fransarna plockas bort genast. Och så står det OPS, garanti gäller ej vid graviditet eller stark medicinering. Så att det där var faktiskt en bra och viktig lapp som jag fick. Så nu vet ni också, om ni skulle vilja fransar så är det väldigt mycket att göra. Eller man måste ju tänka på vissa saker. Så 12 i natt så har de här torkat, för att det skulle ta 12 timmar för dem att liksom torka. Men man ska fortfarande inte duscha på typ 48 timmar. Sen fick jag även med den här. Den här, det är en borste så att jag liksom kan borsta igenom fransarna om de blir lite toviga kanske. Men jag är verkligen jättenöjd över fransarna och jag gjorde dem på hår- och nagelcenter i Arboga. Så det var jättebra. Alltså jag ser, även om jag inte har smink på mig då, så ser jag även så här sminkad. Det ser ut som att man har mascara i alla fall. Men nu ska jag faktiskt ladda kameran. Jag ska sätta mig och kolla på Cammy. Nu så är klockan 3 och Linus ska skjutsa Adam hem till en kompis. Så han ska ta med sig datorn och allting. Så därför han ska skjutsa honom. Och då tänkte jag följa med. Ja, så då åker vi. Nu så har vi skjutsat Adam. Och klockan är 4:15. Och nu ska vi faktiskt börja göra lite mat. Vi ska äta kycklingpaj idag. Så att Linus ska börja med att rensa kycklingen och jag ska göra pajdegen. Jag tänker absolut inte rensa kycklingen. Ja, och sen så ska vi göra sallad till det också, så att det ska vi också göra. Då ska jag slå upp ett recept här på datorn hade jag tänkt. För pajdeg. Ska vi söka pajdeg. Det ska ju vara så här matpaj ju. Pajdeg. Svenskt smör, vetemjöl och vatten. Kan det bara vara så enkelt kanske? Här är kycklingen som vi köpte idag på ICA. Så att Linus ska liksom skära bort allt skinn och ben och allting sånt där som jag tycker är jätteäckligt. Nu så är vi igång här. Linus håller på med kycklingen. Linus tyckte att det var en jättefin kyckling. Kul att leka. Kul att leka, säger han. Ja. Och sen håller jag på här med degen. Så jag har haft i sån här rapsolja och vetemjöl. Så jag ska fortsätta med det och nu kommer jag bli kladdig om händerna för att de ska ner här i. Nu är pajdegen klar så den ska in i kylskåpet. Om vi har någon plats här. Så där, nu har jag gjort en plats så att vi ställer upp den. Nej. Och det trodde jag att det skulle gå. Jo då. In med den. Så där. Och nu hade vi tänkt att göra salladen. Thank you.
tallrikarna för maten klar, alltså salladen och det som skulle göras. Vi gjorde faktiskt jättemycket sallad, som ni ser här. Mm. Så nu tänkte jag faktiskt att vi ska ut och gå med soporna. Det är kanske bara, hur många meter kan det vara till soptunnorna? Typ 50. 50 meter, så att det blir inte så långt. Jo, det är långt. Nej, men jag vill i alla fall att vi ska göra det, för det börjar bli fullt och så är det en massa kyckling där. Sen får vi bara vänta, för klockan är bara snart 16:30. Linus ska spela lite GTA och jag ska kolla på ett avsnitt av One Tree Hill. Och jag är faktiskt på andra säsongen nu, på avsnitt 13. Så det ska jag kolla på nu. Och om en timme så ska vi börja göra maten. Klockan är 17:30, så att jag ska sätta på ugnen nu och sen ska vi trycka ut pajformen i... Eller, pajen i parform... Pajen i parform... Pajformen. Alltså, vad fan? Pajen i parm... Är du dum? Pajen i pajformen. Alltså, jag orkar inte. Vi ska trycka ut pajen i pajformen. Tack gode Gud. Så att det ska vi göra nu. Och sen ska vi börja steka allting. Och göra pajen. Jag älskar Linus. Nej, det gör hon inte. Jo. Hon bara utnyttjar mig. Nu är pajen inne i ugnen. Och Linus håller på att göra dipp. Tills ikväll. Den är klar, jättefint. Och sen ska vi sätta igång diskmaskinen också, för den är jäkligt full. Och vi har massa grejer här. Men vi har fått det lite rent här borta i alla fall. Gjorde du att jag missade ju. Förlåt. Nej, skojar, det gjorde du inte. Ja, så ska vi bara duka in vid tvn också. Mm. Som ni ser så är det 11:30 minut kvar tills pajen är klar. Åh, fina julgranen. Men nu så ska vi faktiskt äta. Vi kollar på någon film som var på C-more First, eller hits, nej first. Så nu ska ni få se hur mysigt det blev. Jag tänkte bara visa er också att vi har vitlöksbröd i ugnen. Här. Men vi orkar inte vänta i 10 minuter till på det, för då kommer typ pajen och svalna. Så att vi ska börja äta nu. Klockan är 9 och vi har hunnit kolla på 2 filmer. En film kollar vi på när vi åt. Jag kommer inte ihåg vad den hette. Och sen så kollar vi på ECA på kanal 3 faktiskt. Och nu så kollar vi på Leksand mot Vita Hästen. För att jag hade glömt bort att de hade match. Så att det var en som skrev och sa att de spelade nu. Så att då var jag tvungen att kolla en stund. Och Leksand leder faktiskt med 1-0. Men jag tycker Vita Hästen är ett bra lag. Och om ni inte visste det så är jag faktiskt född i Norrköping. Så jag kanske hade liksom vuxit... Om alltså, om inte vi hade flyttat hit så hade jag kanske vuxit upp med Vita Hästen. Och ja, så det tycker jag är ett bra lag ändå. Men man hejar ju på Leksand så att... Ja, jaha, nu blev det ju boxplay för Leksand. Det var ju kul. Det var ju jättekul. Men ni får gärna säga vad ni tycker om fransarna. Jag tror att, eller jag har ju sagt att mamma och Tommy är inte hemma, har jag sagt. Och de är i Västerås och sover på hotell. Och liksom, ja, de är där. De behövde ju åka iväg innan man ska börja jobba och allting sånt. Och. Så att jag och Linus är ensamma hemma. Adam är inte hemma. Så det är bara jag och Linus och därför har vi lagat kycklingpaj och allting sånt själva. Men vi ska fortsätta kolla på den här matchen. Det är Timrå och AIK som spelar idag också. Och jag hoppas nästan att AIK vinner, bara för att då ligger Leksand garanterat högst upp i allsvenskan tabellen. Jag hoppas att AIK vinner. Då kanske pappa blir lite glad också. Linus! Älskling! Han är död. Oh my god, jag hade ner det där. Jag blev skiträdd. Älskling! Vad är det? Vad händer? Är du ledsen? Vill du att man ska adda dig på Snapchat? Va? Ni kan ju adda Lina... Lina? Ni kan adda Linus på Snapchat och på Instagram. De finns länkade här i beskrivningen. Varför inte på bilden? För? Ja, så kanske det står här också. Här. Ja.
Där. Kom nu, ska vi kolla på Leksand och Vita hästen. Jag kan inte kolla. Du är inget riktigt Leksands fan, bara så vet. Jo. Nej, nej, där kanske inte. Är riktigt med här på Leksand. Fan, jag tycker inte om motorsport. Ja, men motor, det finns ingen sport i Leksand, det är någon jävla motorsport. Jag får ju skaffa det då. Ja, du får väl börja köra lite folkrace för Leksand då, för fan. Jag är så jävla lat för. Du bara ligger i din säng hela jävla dagarna. Jag har ju en med Leksand-märke på. Men du kör ju aldrig med den, så du kan ju inte sponsra Leksand. Nej. Du får ju för fan ligga i lite. Jag fick ju inte, för att någon körde ju sönder den. Vem då? Nej, inte fan vet jag. Gå och fråga den som körde sönder den. Ja, det finns ju faktiskt på YouTube. Finns det inte det? Jo. Linus körde folkrace. Eller kör folkrace, men han har inte gjort det på ett år. Typ. Halvår, typ. Jaha, ett halvår bara. Eller jag vet inte. Nej, jag tror att det var förra året. Nej, det var det. Det var i år. Men sen så höll jag börja med körkortet. Just det, så var det. Då slutade jag. Ja. Och då hade jag tid. Så att Linus krockar. Han kör en blå bil. Jag krockar inte. Jag blir påkörd. Bil, som jag har målat Leksandsmärket på där bak. Men ja, Linus blir påkörd som han tycks säga. Ska jag ta upp bilen upp en gång eller? Nej. Nu ska Linus få bevisa för alla här på YouTube nu att han är... Att han är bättre, eller vad säger du? Att du står i ljuget. Där är jag. Nu kommer Linus där i den där bilen. Kolla där, kör han in i mig där. Kolla där, där kör han in i mig. Så puttar han mig. Så inte jag kan svänga. Och där är Linus ute. Det var Linus första race. Mm. Första riktiga race och han får köra några meter. Oj, oj, oj. Det är inte alls du. Det var inte alls jag. Jag kände igen blåsten. Mm, ja, det gjorde det. Kolla! Där är han! Ser du den där? Han svänger rakt emot mig. Och där ligger mitt framdäck under bilen. Nej, kolla lilla tjuriga Linus! Är du tjurig nu? Jag hoppas han filmar dig fortfarande, för du blev så jäkla arg. Ja, oh, du är gullig du. Hoppas du kommer igen. Du får se. Du får se nu, för jag blev tvungen att gå ur bilen. Mm. Du blev så jäkla arg. Där är du hjälplösa, Linus. De står och drar i dörren fast jag säger åt dem att vänta. Varför säger du åt dem att vänta för då? För att sitta i en stropp på insidan så gör så att de inte kan få upp det. Ändå så står de och sliter igen. Där är du tjurig, Linus! Åh, vad fin du är! Åh, vad tjurig! Åh, vad tjurig! Mm. Men det är lugnt, jag älskar det i alla fall. Jag såg att den här videon tidigare för att jag aldrig visat den. Får man se det igen kanske? Mm. Jag hatar att den där lilla skiten. Ja, det är Linus! Kolla fina bilen och det bak är Leksandsmärket. Men han svängde liksom emot mig. Ja, men nu är det så Linus. Livet går vidare. Nej, det gör det inte det. Nej, men nu ska vi gå och kolla på Vita hästen. Jag vill inte kolla på Vita hästen. Leksand. Jag vill kolla på det här, det var kul. Nej, han missar va? Ja, han missar. Hoho! Det är straffar på Timrå och AIK. Och jag vill ju att AIK vinner. Nej! Nu får inte de sätta den igen. Alltså vad är det? De har satt en straff var. Hur dåliga får man vara? Nej, sätt den inte nu. Nej! Nej! Okej, vad snygg vinkel du har. Nej! Alltså nej! Vad fan, jävla AIK, man vill att ni ska vinna en enda gång, men det gör ni inte. Tack, tack. Linus. Ja. Vill du äta chips? Ja, kanske. Och kolla på YouTube. Ja. Vi har de här ranch och sour cream chips från Estrella. Och sen så har vi dip, som är ranch. Så nu ska vi bara sitta och mysa och kolla på YouTube. Jag tänkte avsluta vloggen här, för klockan är 12:30 nu. Vi har bara legat i soffan och... Kolla på YouTube och bara haft det mysigt. Så vi ska faktiskt gå och lägga oss alldeles strax. Så vill jag bara påminna er om att ni kan följa oss på Instagram och lägga till oss på Snapchat. Så det finns i beskrivningen. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon, så syns vi igen imorgon. Ha det så jättebra. Hejdå! Hejdå!